Hey yo YouTube! Välkommen tillbaka till en ny video på min kanal. Det är återigen dags för en challenge-video. För någon dag sedan så såg ni en video där jag försökte vinna bara med helikopter. Att jag skulle sitta i helikoptern och försöka vinna en match. Och när jag spelade in det här så blev det så att i en match så ändrade vi challenge och gjorde att jag försökte vinna utan kills med helikopter. Och det hände lite roliga grejer på matchen och det blev en no kill challenge med helikopter, så kollat färdigt på hela videon. Innan vi drar igång, tumma upp videon, klicka på prenumerera och klicka på ringklockan. Använd Kevstrud och support creator om ni vill, så får jag 5% när ni köper skin, så det hjälper mig jättemycket. Nu rullar vi videon. Oj! Oj, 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 jag blev nedskjuten! Vad fan, det är buggade! Vänta, va? Det syntes inte! Vänta, åk så kommer jag flyga vidare. Ja, den är där. Åk bort dit så kommer jag komma. Ja. De kommer inte kunna ta mig. Ja, där. Ja, jag kommer glida ner hit. Okej. Okay. Åh, fan! Jävla idioter. Ja, det är folk här också. Till vänster där. Där nere. Det är folk här med. Okej, okay, ja. Vänta. Vad är bäst att jag kommer? Kom här på sidan här uppe. Uppe på kanske här. Jag kommer upp i banet. Okej, kör. Okej, lyssna nu. Håll dig långt bort och slicka zonen hela tiden. Så långt bort som möjligt. Ja, vänta, nej, kör. De skjuter den. Men det är bättre att jag kör som av... Jag har 9 ja. Fiskar. Eller alltså, sitter menar jag. Ska jag köra? Ja, kör. Men alltså, då... Alla var från början. Ja, då får vi byta av sen. Nej. Nej, du måste skjuta precis. Ja, här, så här. Innan. Vi måste så här. Fan vad svårt det. Oj. Det gör ingenting om man... Jag hörde inte ens skotten innan, du vet, när de sköt. Kom igen. Med bandom tog jag också. Ja. Det är kul. Åh, det kommer vara ovanför vatten dock. Det är fan positivt, men... Nu är det för fan YouTube! Man bara hoppas på att ingen ser oss nu, för jag menar, det är lätt ja. Att se oss. 13 pers kvar, nu för helvete, vi har försökt så många gånger, det är sjukt. Blir vi nedskjuta nu så dör vi, oj. Ja, det dör. Okej, 12 pers kvar. Kan inte alla bara fokusera på varandra? Ja, det är det jag menar. Kom igen! Där dog en. 11 pers kvar. Någon kommer ju titta upp sen alltså. Ja, 100%. Åh, jag slickar kanten. Undrar om de hör oss? Nej, kanske inte nu så sakta. Det här ser inte bra ut. Åh. Det borde stå här. Ja, så still på det här. Jag backar lite till. Tar du damage nu? Så. Nej. Kolla! tror du att se oss? Jag ser en båt. Skjut inte nu. Jo, ännu. Där kan jag flyger. Nej! Jo, var, nog du? Ja, då får du... Ja, nu är det kört. Men flyger... Ja, men nu kommer de ju se oss. Är vi Du tog båt! Vad sjukt! Åh, oh, jävlar vad... Ah, nu kommer någon höra skotten, eller what the fuck? Stod de still? Hejlade han? Ja, de tog här nere. Åh, oh, jävlar här. Vad sjuka skott, what the fuck? Kom igen nu. 10 pers kvar. Jävlar. Då späckar vi nu också säkert. 9 pers kvar. Vad ser vi mot motståndarna? Jag ska kolla om jag ser någon. Här är den. Okej, 3 säck. 9 pers kvar, kom igen nu för mig! Där, ja. Här är solen. Nej. Folk här nere också.
stycken. Mm. Okej, okay, vilken väg är bäst? Är det folk till höger? Höger, så kolla. Men sen har vi taget. Nej, inte bäst i alla fall. Mm. Wow. Oj. Ja, det är lugnt. Jag healar oss. Kan du heala mig? Ja, det går. Nice. Och där är det folk. Inte snipa någon nu. Nej, nej. Ja, vänta. Nej. Vänta. 300 HP. 300 HP. Nej. 300 HP. Nej, men era jävla svin. Fokusera på någon annan. Nej, det är över. Nej. Vänta. Aj, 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 aj. Kan du hila mig? Ja. Nej, men lägg av. Ja, det är över. Hoppa, hoppa. Jävla skit. Jag har bara healing nu. Fast det är ingen kvar. Nej. Fan också. Jävla. Jag har fan tog också. Åh, vet du hur mycket grejer jag har eller? Okej, okay, bygg. Jag behöver bygg. Oj. Jag vet inte, ja. Där. Jag fick upp lite nu. Jag kan byta mitt här. Vad fan försvann du? Jaha. Ja, kom igen. Alltså, fattar du hur mycket jag kan stormkampa, eller? Jag har jättemycket grejer. Men du har inga vapen, hur har du? Här, där. Kom. Fan att de sörde oss, eller såg oss. Ja. Du kan få en, om du behöver. Ja. Ja, kom till mig. Åh. Oh. Nej, jag vet inte, fan, vi hade så mycket fisk. Det var fisk. Där, då. Ja, det var riktigt bra, alltså. Fan, vad svår den här challengen är, eller? Och då två sjuka snipes också. Ja, snipesen var sjuka då. Ja, skjut inte nu. Jag har bara shotgun, så har jag massa grejer jag kan. Du kan få min skal nu. Okej, för jag ska göra det här. Alltså, vet du hur mycket jag kan käka stormen, eller? Alltså, jag funderar på att käka stormen massa. Ja. Fan, de såg oss då. Ja, jag vet. Jävla typiskt. Okej, vi ska upp. Kan vi skjuta ner dem där? Vad fan sitter de? Skjuter på oss. Åh, va? Oj. Vi gick igenom sin RPG. Crackad. Nej. Nu kommer stormen. Jag har 200 mats kvar. Jag har inget. Oh wow. Ofta de pushar oss. Jag tror fan de gör det. Så vi launch... Kan du launchpadda oss upp eller? Mm, så. Här jag ligger. Jag skjuter den! Ja. Jag knockar. Hjälp. Jag har massa heal. Jag också, jag också. Jag har tre fiskar till också. Kom igen! Jag drog sjuka den jag snipar dem. Jag har inga mats. Aj, han är hype, boy. Han är hype. Mm, vet. Jag har typ 400 mats. Jag har noll. Okej. Okay. Har du 400 mats? Nej, nu är det 200 bara. Kan du splita? Japp. Tack. Här ligger jag ju rocket då.
Oj, han är klonkad. Åh. Han var fred ännu mer. Jag har två fiskar till. Okej, okay, det är lugnt. Spela bara smart nu med fiskan. Jag kan försöka. No kill challenge. Jag har tre. Ja, jag vet, men för mig. Ja. Nu har jag en med kvar, alltså 15 bara. Aj, jag har 12. Jag skjuter ner på height. Jag skjuter ner på height. Nej, han kom på mig. Han kom rätt på mig precis. Fuck. Ja, det är en. Det är två lag tror jag. Han var knockad också. Åh, det var en. Det är en vän. Jag vet. Jag har ingenting att skjuta med. Ja, men du kan ju spela det här, ja. Ja. Heal off bara. Kom igen. Se, alltså jag är ju inte match, du vet. Nej, 60. Det kan jag bli heal off. Akta den där uppe, ja. Jag måste. Där är han. Ja, du har fan jättemycket fiskar. Sätt dig bara och chilla. Men jag... du kan ta drumgunnen bara. Ett eller ett. Nej! Och hila! Ja, sätt gömde bara där. Akta, bygg in bara så att jag ser dig. Ah! Jävla skit, jag vann utan kills. Ja, det blir bra ändå. Jävlar! Åh, fy fan. Vad tur att vi hade alla fiskjävlar. All right. Ja, fy fan. No kill challenge med helikopter.